Thank you.
Thank you.
Ja, det var 18 här. Vi är utanför Klinte vid järnvägstunneln i Nyckelens Ölundsdal. Det ser ut som en hel del blockerar vägen. Det måste ha kommit från Muskudden. Det är något som rör sig där framme. Jag och Sandberg tar en titt. Vi får hoppas att det inte är som på film där det sista ni hör är någon som... Vad i helvete!